Socialdemokraternas partiordförande Magdalena Andersson och partisekreterare Tobias Baudin har varit i USA och träffat demokratiska politiker och strateger för att lära sig hur man hanterar en framgångsrik politisk höger. Och nu har vi med oss USA-kännaren Ronny Berggren på länk för att kommentera. Välkommen Ronny. Tack så mycket. Vad säger du, tror du att det finns någonting hos Demokraterna där borta i USA som de svenska Socialdemokraterna kan lära sig? Ja, alltså Det de kan lära sig det är ju polarisering. I så fall. Alltså hur man polariserar och hur man tristar upp tonläget till farliga nivåer nästan. Så att jag anser då efter att ha följt amerikansk politik i 20 år att om man ska lära sig något av demokraterna, då är det hur man skapar ett sämre debattklimat och ett farligare debattklimat. Och jag är inte säker på att Magdalena Andersson förstår det, att det, är det hon gör när hon importerar det här amerikanska kulturkriget. Mm. Men är det inte så att vi redan har kunnat se det? För Hon skriver en artikel här i Dagens Nyheter om att där hon liksom återtog det här demokratiska språkbruket, då, alltså det amerikanska, med att vi håller på att förlora vår själ och att det är vårt land och vår nation som står på spel här. Menar du att det här har hon tagit direkt från demokraterna här eller? Ja, det här med att förlora vårt land själv det var ju Bidens kampanjslogan i valet då 2020, eller 20, ja, 2020, 2019, 2020. Så att det är direkt importerat från USA och hon var också med i den här partiledardebatten med Jimmy Åkesson och de andra. Och då pratar hon om att, <clears throat> att man hade tagit Viktor Orbans handbok. Och i Ungern så finns det en slags handbok som heter The Hungarian way som jag har läst som är ganska bra. Men det var inte den hon hänvisade till, utan hon hänvisar alltså till schablonbilder, till stereotypa framställningar av högern. Den här som hon då menar är den bruna högerpopulistiska nationalistiska högern. Eh, hon har utgår alltså från argument, eller demokraternas argument eller vänsters argument och vänsterns beskrivningar av de här rörelserna, alltså inte rörelsernas egen verklighetsbeskrivning. Och det är det som är så farligt, därför att om man bygger halmgubbar, det är då man kan svartmåla på riktigt och det är då man kan skapa polarisering istället för förståelse. Så att hon har importerat det här direkt från USA och det här är ett tydligt exempel på nationens och hur man, hur man gör för att importera kulturkriget. Mm. Och Det är ju inte så att republikanerna i USA sitter stilla och låter sig behandlas hur som helst av demokraterna, utan de svarar ju då, tror att Magdalena Andersson är beredd på det säkerligen ganska kraftiga svar eller kraftiga reaktioner hon kommer få på den här temperaturhöjningen som hon själv orsakar. Jo, men det tror jag att hon är. Alltså, hon är förberedd på... Alltså, det hon har lärt sig i USA... Det DN skrev en artikel också när hon reste till USA. Magdalena Andersson går till Washington. och eh, Då fick det hon då lära sig av eh, amerikanska demokrater som ändå hade vunnit framgångsrika val att det handlar om att måla upp det ena i, som ett slag mellan det goda och det onda ungefär. Och det här är ju retorik som vi känner igen från Demokraterna. Så att hon är nog beredd på att eftersom det är en fight mellan gott och ont så får man räkna med att de försöker slå tillbaka. Men då ska hon vara bred och kontra. Så jag tror inte att det liksom, hon missar det, utan problemet här bara det är att hon opererar utifrån en, en bubbla. Alltså hon opererar utifrån den demokratiska eller den vänsterliberala verklighetsbeskrivningen. Och det är inte den korrekta beskrivningen av verkligheten, utan verkligheten förhåller sig så här att ibland så har Demokraterna i USA rätt och ibland så har vänstern i Sverige rätt. Inte så ofta, men ibland. Mm. Och ibland så har högern rätt. Alltså det finns alltid olika sätt att se på saker och ting, men det de gör i USA det är att de skär av det helt och hållet. Antingen så står man på rätt sida, demokraternas sida, och då har man helt samma syn på allt som har med corona att göra, till exempel med lockdowns och liknande. Mm. Eller så står man på den onda sidan, republikanernas sida. Så att eh, nyanserna, det är det som missas och det är det som är liksom det farliga. Är. Så att, eh, hon är beredd på en fight utifrån hennes syn då på att det handlar om en match mellan det goda och det onda. Ja. Och det anser jag är farligt, att mm. det är inte så det förhåller sig. Och det är det som hon inte riktigt begriper, tycker jag. Nej Men skulle du säga att det här har varit, om vi håller oss till USA, att det har varit en framgångsrik strategi för Demokraterna. Ja, I det senaste valet så var det ju det. Såklart, för Biden vann över Donald Trump. Det är ju ett faktum. Så att ja. De lyckades i det senaste valet. Men då ska vi komma ihåg att USA är ett land som redan är, alltså, i årtionden, så har ju USA varit djupt polariserat. Så att Biden vann ju inte för att han bara kom på en strategi här och nu, liksom hans team. Utan han vann för att USA är extremt splittrat mellan republikanska delstater och demokratiska delstater. Medan alltså, Sverige är ju inte splittrat på det sättet. Har, vi har visserligen vissa storstäder som Stockholm kanske Malmö och så där. Men generellt så består Sverige av ett land där folk fortfarande lever mycket mer homogent. Alltså Det finns ju enskilda individer som lever eh, individuellt och lever inom olika intressegrupper och sådär. Men generellt så bor man inom liksom blandade områden. som kan rösta höger, andra vänster. Eh, Sverige generellt som land är ju blandat på det sättet. Så vi har inte samma segregation. Och det är det jag inte tror hon riktigt förstår, Magdalena Andersson. Så att i USA så kan det här fungera för att det redan är så polariserat. Att, men jag tror att det här är dödstumt i Sverige. Det här, den här metoden. Okej, okay, intressant. dödstumt. Du pratar om demografi här och skillnader mellan Sverige och USA. Men kan du utveckla det lite grann ändå? Varför skulle det vara dödsdömt i Sverige att börja prata om ont och gott här? Ja. Men, för att Sverige är inte lika polariserat. Alltså I Sverige så, vi lever ju tillsammans. Alltså högre människor och vänstermänniskor lever tillsammans. Vi vet att den andra är inte är Utan Det finns en viss politisk bubbla, kanske i Stockholm och kanske i vissa liksom, områden och definitivt bland medialiten i Sverige, där man pratar i termer av gott och ont. Mm. Och eh, Vi har en befolkning som i mångt och mycket inte hänger med i politik så man kanske kan lockas in i det där. Just. Men när folk vaknar upp i Sverige då drar man inte slutsatsen att oh, de på högersidan är onda eller de på vänstersidan Onda. utan då drar man också slutsatsen att det här är ganska normalt folk, fast vi har olika åsikter. Det är i alla fall min erfarenhet. Så att det här, men alltså i USA är det svårare att göra det, därför att då kan alla, i princip alla i en delstat vara demokrater. Det är mycket mer bubbletänkande i USA och alla i en annan delstat kan vara republikaner. Så att Den som står på andra sidan är en total främling och då är det mycket lättare att trissa upp tonläget så som görs i USA. Men alltså i Sverige så är det inte det. Och i Sverige har vi en mycket större samsyn om saker och ting. Jag menar, Magdalena Andersson vill vara ute och varna för att ta bort debatten i USA, tänk om den kommer till Sverige. Men jag menar, höger och vänster har ungefär samma syn. Alltså man kan ha nyansskillnader. Mm. Men vi har inte de här stora värdeavgrundsdjupa skillnaderna i Sverige som det finns i USA. Mm. och eh, Man utgår ju ofta från det i kulturkriget i USA att republikanerna är mot aborter och vi är helt för. De här stora skillnaderna finns inte i Sverige. utan Det Magdalena Andersson försöker göra det är att måla upp en bild och det är det som blir en halmgubbe av att de här stora skillnaderna finns. Och utifrån från de dem uppmålat den andra sidan, Tidösidan, om man säger så. De är de onda. Mm. Och, eh, det kan man säkert göra om man själv lever i en bubbla. Om man lever i den här liksom, akademiska föreställningsvärlden som så, så målar upp att det handlar om liksom, högerpopulism på frammarsch och socialism, kanske socialdemokrati som motmedlet. Men verkligheten är inte sån, och definitivt inte i Sverige. Så jag menar, Verkligheten kommer ju krascha med den här bubblan. Så Därför är det dödsdömt, skulle jag säga i Sverige. Ja, jag tycker att Det är väldigt intressant. för att jag kan ju tänka mig att den här bubblan som du pratar om, den kan man ju redan se om man läser Dagens Nyheters kultursidor och så här och kanske tar del av vissa personer i akademin. Men du menar att det här är liksom ett en liten, eh, litet fenomen i Sverige som aldrig når ut brett på samma sätt som det gör i USA? Är det så du tänker, eller? Ja, alltså det når ut brett på ett sätt. att Media når ut och media har ett ganska enhälligt... Liksom. De driver på det här, inte ni på riksdagen, men nationell media generellt. Och, så att Folk matas ju in indirekt att så här är det. Men när människor tittar utanför tidningsvärlden, möter människor från höger, möter människor från vänster om man är på högersidan, så inser man att du är en ganska schysst person. Alltså, man är inte inlåst i den där bubblan, utan bubblan skapas artificiellt av media i Sverige, mm. medan i USA är den verklig på ett helt annat sätt. så det det är det som är skillnaden och därför tror jag att det här kan inte lyckas riktigt. Alltså, man, alltså Visst, alltså det kan ju hända att man vinner ett val nästa riksdagsval. Det vet jag inte. Men generellt den här, den här sättet att utmåla verkligheten på ett sätt som fallet inte är. Det funkar inte, för i längden så bryter sanningen alltid igenom mm. och det är liksom den biten som jag tycker att Magdalena Andersson missar när hon försöker importera det amerikanska Ja, den amerikanska metodiken på Sverige. Mm. Okay, allra sist, då. hur tycker du att högern, regeringen, sverigedemokrater opinionsbilder på sociala medier, ska svara på det här? Ja, men man kan ja, men svara ungefär som jag gör nu och alltså, peka ut att det här är felaktiga metoder. Det här är halmgubbargument och framför vi, ha <coughs> vi vill inte ha den amerikanska polariseringen till Sverige. Eh, jag menar, för det hon gör, jag menar, hon säger att vi måste motverka eh, polarisering, men det hon gör är att hon importerar ju den här extremt farliga amerikanska polariseringen till Sverige. Det som har gjort att vi har sett alltifrån vänsteraktivister som förstör städer i USA utan att Demokraterna lyfter ett finger till jag menar, högern stormning och stormningen av Kapitolium. Den här polariseringen som finns i USA, den vill vi inte ha i Sverige. Och Det bästa sättet att undvika det är att skruva ner tonläget och att inte importera den här amerikanska retoriken och de här amerikanska metoderna till Sverige. Utan att ställa in sig att okej, okay, nu vann högern och vi förlorade och nu måste vi förstå varför vann högern och liksom analysera det utifrån verkliga faktorer. Kan det vara så att folk i allmänhet i det breda Sverige utanför bubblan är lite trött på massinvandringen? Kan det bara så att man kanske har en annan syn än oss på skattepolitik. Alltså De här mjuka värdena som är sanningen liksom, till varför det varit ett regeringsskifte och varför Tidöavtalet varit en verklighet. Det är det man ska granska och liksom betrakta det ur vanliga mänskliga väljares ögon istället för att importera de här amerikanska förklaringarna till varför högern ibland går framåt. Mm. Så att, Det är så man bör göra och det är det som Magdalena Andersson inte gör. Utan istället så importerar hon ett amerikanskt kulturkrig till Sverige och det är ja, jag skulle säga att det är inte bra. Vill man Sveriges väl så gör man inte så. Uh, stort tack, Ronny. Jag tror att vi lärde oss väldigt mycket där. Väldigt tankeväckande. Stort tack för att du ville vara med här och kommentera idag. Tack. Och tack alla för att ni tittar på Riks.